innan gudstjänsten drar igång så tänkte vi att vi ville visa någonting. För dig som kanske inte är insatt i våran församling så är vi mitt uppe i en ombyggnation av våran kyrka. Jag står just nu i vad som kommer bli vårt nya kök och café. Ett antal månader ligger bakom och just nu så har vi fått upp de här väggarna och vi har en stabil grund här borta som jag står på. Om du har vägarna förbi kyrkan så kanske du har märkt då att vi håller på att bygga i andra änden av huset också. Så att ja, det börjar verkligen formera sig i vår nya kyrka. Så en liten kort bara uppdatering ifrån vad som händer i vår bygge. Nu över till gudstjänsten. Ska jag dig varmt välkommen till gudstjänst här i Pingstkyrkan i Västra Frölunda. Idag kommer du att få lyssna på Axel Sundström, våran ungdomsledare som kommer att predika. Och vi har redan fått lyssna på och vi kommer att få höra mer musik och sång av Viktor Ternvall och David Karlsson.
För er barn så är det som vanligt. Logga in på Söndagsskola Play. Det finns en länk i församlingens veckobrev. Om du inte har församlingens veckobrev så går den att beställa via hemsidan, församlingens hemsida. Jag är lite osäker på om nya inslag har kommit och nya program har kommit av Söndagsskola Play. Men det går ju också att se något av de tidigare programmen. Är det så att du under det här mötet vill samtala med någon eller kanske skicka ett sms, så har vi förebedjare som sitter och är med för att ta emot det. Och du kan göra det genom att då ringa eller smsa till vår förbönstelefon 0763 91 83 68. 0763 91 83 68. Vi ska börja med att lägga det här mötet i Herrens händer och be att han får välsigna dig och välsigna det som kommer att sägas och sjungas här i mötet idag. Tack Herre att vi får lägga det här mötet i dina händer. Och tack Herre att du är med oss var och en, Herre. Vi ber att det budskap som ska predikas här idag, som ska levereras via sång och musik, ska få gå rätt in i våra hjärtan. Jag ber särskilt för dig som sitter och följer vårt möte via webben. Jag ber att Gud ska välsigna dig i den situation, i den plats du är just nu. Tack gode Gud för att du är här och att du vill röra var och en av oss. I Jesu namn. Amen. Åh, du källa till var glädje, stäm mitt hjärta än en gång för den nåd som du mig skänker. Vill jag ge dig all min sång som en ström av melodier från mitt hjärta och mitt sin. Vill jag ge dig all min ära, nu för evigt är jag din. Du som gav mig trons gåva och som ger mig kraft och mod, själv om synden drar mig från dig, håller löftet i ditt ord. Ingen makt kan mig få skilja från din stora starka famn. Sätt ditt märke på mitt hjärta, jag är fri i Jesu namn. Så här långt har du varit med mig, fortsatt vid där. Aldrig går du från min sida, du vill alltid vara när. Och när dagen en gång kommer och ditt ansikte jag ser, vill jag jubla för din frälsning, för ditt blod det rann för mig. Du är hoppet för min framtid, du är målet för min väg. Dina änglar ska mig bära till en evighet med dig. Långt har du varit med mig, fortsatt vill du vara där. Aldrig går du från min sida, du vill alltid vara när. Så här långt har du varit med mig, fortsatt vill du vara där. Aldrig går du från min sida, du vill alltid vara när.
alltid vill du vara när. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig vika. Alla dagar är jag buren i din famn. Från stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Bästa vän, och jag har levt i din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast, du har alltid varit god, så god, så länge jag har kraft. Följa efter mig med allt jag är, med allt jag har. Mitt liv ska ära dig, din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig med allt jag är, med allt jag har. Mitt liv ska ära dig, din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. För du har alltid varit tro. Du har alltid varit god, så god, så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast, du har varit god, så god, så länge jag har kraft att andas ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Då skulle jag vilja ge dig lite information. I församlingens veckobrev där kan du se allting som händer i vår kyrka under tiden framöver.
Där kan du bland annat läsa om ett digitalt församlingsmöte som kommer att hållas den 20 januari klockan 19.00. Och där kan du också se hur du anmäler dig till det församlingsmötet. Du kan också se att den 23 januari så är det arbetsdag här i kyrkan mellan 9 till 13. Vi håller på att bygga om. Och det som står på menyn då, det är att vi ska riva väggarna i köket eller mellan det gamla köket och det nya. Det kommer att bli väldigt roligt och spännande. Jag var inne och tittade på det nu alldeles innan och det är fantastiskt att se hur det växer fram. Vi ska nu ta upp en kollekt till församlingsverksamhet. Detta går att göra via Swish eller via Bankgiro. Och är det så att du är intresserad av att se lite mer av vad som händer i kyrkan vad gäller ombyggnation, så kan du också i församlingsbrevet läsa om rundvandring och hur man anmäler sig till en sån rundvandring. Så missa inte det tillfället. Och om du vill ge pengar specifikt till församlingens ombyggnation, så kan du bara märka din inbetalning med bygget. Vi ber att den gåva som vi nu samlar in ska få vara till välsignelse för församlingen och för Tynnered och Frölunda. Tackar att vi får be om, över den här gåvan som vi nu samlar in. Vi ber här att ditt verk ska få gå framåt här i Frölunda och att mer människor runt omkring här ska få nås av evangelium, Herre. Tackar och prisar dig, Herre Jesus, för alla som ger med glatt hjärta och som gör vad de kan, Herre, för att stötta och föra ditt verk framåt, Herre Jesus. Tackar för att vi får be att varenda krona som vi samlar in ska få vara till välsignelse. I Jesu namn. Amen.
öga har sett ska lovsången ljuda långt bättre än nu. Att ingen, nej ingen har älskat som du. Med att läsa från andra Korintsebrevet kapitel 12 och vers 9 där det står så här: min nåd är nog för dig, för min kraft fullkomnas i svaghet. Därför vill jag hellre berömma mig av min svaghet för att Kristi kraft ska vila över mig. Och därför glädjer jag mig över svaghet, misshandel, nöd, förföljelse och ångest för Kristi skull. För när jag är svag, då är jag stark. Börja med att be en kort bön. Tack Fader för att du är med i den här prediken, Herre. Be att allt det som sägs kommer från dig och bygger vårt liv och välsignar oss. Och att vi får möta din kärlek genom det som sägs, Herre. Kom och välsigna, Herre. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Med julhelgen i ryggen, en fantastisk högtid som man har firat speciellt det här året. Jag själv tagit det väldigt lugnt med familjen. Och något som i många år har varit väldigt liksom viktigt för mig under julen, det är ju julklapparna. Älskar att få julklappar, älskar kanske inte lika mycket att ge, det är kul att ge, men det är alltid kul att få. Och när jag var yngre då fick jag en tv-spelskonsol så jag kunde spela tv-spel på vår tv. Det var en julklapp som jag tyckte väldigt mycket om. Den betydde mycket för mig då. Och jag har med mig lite rekvisita för att visa upp idag. En kontroll till en sån konsol. Och det var en julklapp som betydde mycket för mig. Jag och min syster fick det tillsammans och kanske var jag som spelade mest på det. Men tyckte ändå väldigt mycket om det. Men det finns också julklappar som jag i alla fall har minst fått 2-3 styckna av den här varje jul. Ofta mjuka paket. Och i mitt fall så är det underkläder och så är det duschkit. Såna här har jag fått väldigt många under min uppväxt. Och här har jag två olika presenter, två olika gåvor. En som jag väldigt mycket ville ha, men som jag kanske egentligen, om man kollar på det, inte behövde. Och sen har vi en present som jag inte ville ha, men som jag behövde. Och om man väldigt drastiskt delar upp det, så när jag var yngre så förstod jag inte att det var just två olika typer av presenter. Det man ville ha, men inte behövde, och det man inte ville ha, men behövde. Men som yngre så kunde inte jag urskilja skillnaden på det här. Så det kan ha funnits perioder där jag har fått saker eller köpt saker eller investerat min tid i olika saker som jag bara längre fram märker att det var inte värt det. Det gav inget mer än den korta tillfredsställelsen eller korta glädjen som det gav i den stunden.
Det kan finnas saker som jag har fått eller som gåvor som jag har lagt åt sidan. Bara för att just i den stunden så var det inte det jag ville ha. Det var inte det jag sökte. Det var inte det som gav mig det som jag ville ha. Och jag tror att Gud har gett oss alla olika presenter, olika gåvor. Saker han har lagt i vårt liv som just nu vi kanske lägger åt sidan. Vi kanske inte är särskilt glada över det. Saker som vi som inte är det vi ville ha just i den stunden vi är i nu. Men egentligen så kan det vara den saken som du verkligen inte ville ha, som du verkligen behöver. Det kan vara exakt den saken som Gud vill använda i ditt liv. Men bara för att du inte är stolt över det, eller att det inte ser ut på det sättet som du vill, eller vad det än kan vara, så kan det vara så att vi inte har insett värdet i det. Värdet som det har i vårt liv. Och planen som det finns med det i Guds rike. Jag tror att alla människor är kallade till ett liv med Jesus. Både du och jag. Och alla människor är också kallade till att vara en del i att bygga Guds rike. Jag tror att du har fått en specifik gåva i ditt liv. En personlig plan hur du kommer kunna vara med och bygga just Guds rike. Och det jag vill prata om idag är relationen vi har till de gåvorna. Vår relation till saker som vi kanske specifikt inte identifierar som en gåva. Väldigt specifikt så vill jag prata om relationen till vår svaghet. Och du kanske lyssnar nu och tänker att vilken start på året. Jag vill inte höra om svaghet, jag vill ju höra om styrka. Men jag tror att svaghet kommer alltid att vara relevant i vårt liv. Så länge vi lever, så länge vi andas på den här jorden, så finns det områden i våra liv som vi är svaga i. Och det är så pass viktigt att vi identifierar de här områdena, att vi pratar om dem. För om vi lever i våra svaga stunder, men det vi signalerar utåt är att vi mår toppen, vi är som starkast och allt är perfekt, så lever vi inte ett genuint liv. Och en grej jag tror vi behöver inse, det är att Gud inte delar rampljuset. Det kanske låter konstigt och jag ska förklara vad jag menar. Så länge vi låtsas vara stark så kan inte Gud vara stark åt oss. Han delar inte rampljuset. Så länge vi är den som förser oss själva så kan inte Gud vara den som förser oss. Han delar inte rampljuset. Så länge vi söker fred eller lugn genom alkohol eller korta tillfredsställanden så kan inte Gud vara den som skänker fred på riktigt. Han delar inte rampljuset. Så länge vi söker bekräftelse via sociala medier så kan inte Gud vara den som bekräftar oss. Han delar inte rampljuset. Så vad som händer med svagheten är att så länge vi försöker vara den starka och vi försöker få det att se ut som att vi har koll på allting, vad vi missar att inse är att vi lämnar då inte plats åt Gud att fylla den uppgiften. Jag vill prata om styrka, hur vi når den styrkan genom att identifiera vår svaghet. Och jag har några punkter som jag kommer att lyfta. Den första är, Gud kan inte fylla det som du försöker fylla. Om du vill att Gud ska ta din svaghet så måste du lämna det till honom. Om du vill att Gud ska kliva in i svaga perioder av ditt liv så måste du kliva ut från de perioderna. För vi kan befinna oss i olika situationer där vi försöker spela och försöker få det att se ut som att vi har koll på läget. Som vi har koll på vårt liv, vi har koll på våra relationer, vi har koll på vår ekonomi. Vi har koll på livet överlag, att vi inte brottas med just den där synden. Men så länge vi försöker gömma undan det, så länge vi försöker ignorera det eller låtsas som att det inte finns. Så länge vi ignorerar våra omständiga situationer så kan vi inte släppa in Gud i just den situationen. Identifiera din svaghet. Jag ska inte gå in så mycket på detalj, men när jag gick mitt sista år på gymnasiet så var jag sjukt omotiverad. Jag visste inte vad jag ville göra efter gymnasiet, jag visste inte vad jag ville jobba med eller göra i mitt liv. Och runt omkring mig så kändes det som att alla mina vänner, alla mina klasskompisar hade koll på läget. Och jag var väldigt omotiverad
Sen la jag det här till Gud. I mycket samtal med en god vän och bönmäre så fick jag ett tilltal av Gud som ledde mig vidare i mitt liv. Det som hade tyngt mig, det som hade fått mig att må dåligt innan. När jag släppte in Gud i det, då fick han göra sin grej och han ledde mig vidare. I Efesierbrevet 6 och 10 så står det så här: bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Det står inte låtsas vara stark. Det står bli stark i Herren. Vi måste sluta låtsas och identifiera svagheten på riktigt. Ett exempel. Om du ska bli starkare i din ekonomi, då kanske du behöver erkänna att du inte alltid har den bästa kollen. Om du ska bli starkare i ditt förhållande, kanske du behöver erkänna att vi inte alltid har alla svaren. Och det kan gå så pass långt att vi hamnar i en sits där vi inte längre försöker gömma undan vår svaghet. Det har gått så pass långt att vi är så nära den att vi identifierar oss med den. Att vi då inte märker att den håller oss tillbaka. Vi lever ett liv och säger att hej, jag har alltid varit dålig på det här. Det är bara sån jag är. Jag kommer alltid för sent. Det är bara sån jag är. Kan nå så att vi skyller det på någon diagnos vi har. Att jag har svårt att hålla fokus. Det är bara sån jag är. Vi gör våran svaghet till våran identitet. Men det är inte det som är våran identitet. Vår identitet finns hos Gud. Och vi ska inte tänka ont om Gud. Han har aldrig lagt något i någon av våras liv för att på något sätt få oss att må dåligt, för att tortera oss. Det är inte sån Gud är. För Gud är kärlek rakt igenom och vill oss vårt bästa. Om vi kollar på den texten vi läste i början i andra Korintierbrevet kapitel 12. Så står det i vers 9. Men han svarar mig, min nåd är nog för dig. För min kraft fullkomnas i svaghet. Gud lägger inget i vårt liv för att vi ska må dåligt eller komma längre ifrån honom. Utan han lägger det för att vi ska komma närmare honom. För att vi ska inse behovet vi har av honom i vårt liv. För tänk om det är så att utmaningar som vi har i våra liv inte var tänkt att dra oss ner, utan var tänkt att dra oss närmare Gud istället. Jag fick ju en tv-spelskontroll när jag var liten och har alltid gillat tv-spel och dataspel. Och i de här så finns det en grej som kallas en glitch. Om det är något svårt ord, jag ska försöka förklara det så alla hänger med. Det är ett fel i spelet, något som inte var tänkt att vara där. Och det finns en Disney-film som heter Röja Ralf. Där finns det en karaktär som kallas för glitchen. Hon kallas för felet. För att hon ska egentligen vara med i ett racinglopp och köra bil. Men någonting gick fel när hon skapades i det här spelet. Så hon är en glitch. Hon är ett fel och kallas till och med för felet. Hon kunde inte göra det som hon trodde hon var tänkt till att göra. Att köra det här racet. Och hennes vänner i den filmen, de liksom kickar ut henne. De vill inte vara med henne för att det är fel på henne. Nu kanske jag avslöjar slutet på filmen för er som inte har sett den. Men det som var hennes fel i slutet så visade det sig att det är precis det som hon behövde för att rädda hela situationen. För att rädda alla hennes vänner. Hennes fel. Det fanns en mening bakom det. Så om vi tänker oss själva på våran glitch, det som i våra ögon kanske vi ser som fel. Det som människor har kanske försökt klanka ner på oss för. Eller den svagheten som vi har bett om att bli av med. Tänk om det egentligen är det som Gud vill använda i oss för att göra oss starka. Men så länge vi gör vårt liv på vårt sätt, av egen kraft och inte med Guds nåd, så kommer det inte vara till samma nytta. Vi kommer alltid att kunna kolla på den delen av vårt liv som något som drar ner oss. Som anledning till varför vi inte kan göra det som vi vill.
Gamla testamentet, i Första Moseboken kapitel 37, så läser vi om Josef, drömmarnas konung. Han hade också en ganska lik story som den här karaktären i Röja Ralf. Han kunde tyda drömmar. När han växte upp så hans brorsor hånade honom för det. De såg ner på honom för det. Det når till den nivån att de kastar ner honom i en brunn. Han förs till Egypten där han blir såld som slav. Längre fram i storyn så blir det lite liknande situation där. Det som andra såg på honom som hans fel visade sig vara det som det fanns en plan med. Som Gud hade en plan med. Han blir högt uppsatt inom ledningen i landet där. Han jobbar nära med kungen och till slut blir han den som får förse sin familj med mat mitt i en hungersnöd. Och vi går tillbaka till andra Korintierbrevet. Läser lite tidigare i texten i 12:e kapitlet där. Så skriver Paulus så här: om jag ville berömma mig vore jag ändå ingen dåre. Jag skulle bara säga sanningen. Men jag avstår för att ingen ska tänka högre om mig än man gör när man ser eller hör mig. Och för att jag inte ska förhäva mig efter dessa väldiga uppenbarelser har jag fått en tagg i köttet. En ängel från den onde som ska slå mig så att jag inte förhäver mig. 3 gånger har jag bett Herren att den ska lämna mig. Men han svarar mig: min nåd är nog för dig, för min kraft fullkomnas i svaghet. Därför vill jag hellre berömma mig av min svaghet, för att Kristi kraft ska vila över mig. Det som just den här texten talar om är högmod. Paulus brottades med det. Den pratar om att han har fått en tagg för att han inte ska visa högmod eller känna det. Och det som Paulus säger i slutet om sin glitch, sitt fel, är att han egentligen inte är den saken som han ville ha, men den som han behövde ha. Min andra punkt är: Guds nåd förvandlar din svaghet till din gåva. Tänk om den taggen som han gav dig inte är där för att tortera dig. Jag tror att nåden är så pass väsentlig i det här sammanhanget. Är det som vänder helt upp och ner på situationen? Jag tror en tanke att ta med sig är: så länge vi försöker lösa våra problem av egen kraft så är taggen där för att tortera oss. Men när vi förstår att vi har Guds nåd med oss så vänds det och blir till någonting som vi kan lära oss av. Och jag tror att något vi lätt kan hamna i med våran glitch, vårat fel, är att vi frågar Gud: varför? Varför finns det här i mitt liv? Varför är jag på det här sättet? Varför blir det på det här sättet? Men tänk om vi istället skulle fråga Gud: vad? Vad vill du göra med det här, Gud? Vad försöker du lära mig? Vad försöker du visa mig? Fråga Gud istället: vad vill du göra med min svaghet? För Guds nåd vänder upp och ner på sammanhang. Det ändrar det som vi försöker springa ifrån till det som Gud försöker använda för att göra oss till den han har tänkt. Det ändrar det som folk innan har sett ner på oss för till något som vi kan stå upp och vara stolt över istället. Guds nåd förvandlar vårt fel till vår gåva. Men här kommer grejen. Du måste vara den som tar initiativet. Den som ger upp det till Gud. Vi måste vara den som tillåter Gud att använda vår svaghet. För kom ihåg, med rampljuset, han delar inte rampljuset. Vi måste låta han ta över situationen. Och de här bibeltexterna som jag har läst från andra Korintierbrevet, ska kolla lite på sammanhanget där, församlingen som det här utspelar sig i. Församlingen i Korinth, som Paulus var den som planterade den. Det var en församling som brottades mycket med högmod. De såg ner på samhället och tyckte sig själv vara bättre än folket i staden. De pratade illa om folk och de pratade till och med illa om Paulus. Och det står i andra Korintierbrevet 10:10. Breven, säger man, har tyngd och kraft,
Men när han kommer själv är han svag och man föraktar hans ord. De pratar om Paulus, att han är en dålig predikant, dålig retoriker. Han är inte bra när han talar inför dem. Det var Paulus fel. Det var hans glitch. Men det fanns en annan kille i det här sammanhanget som Paulus jobbade tillsammans med. Han hette Apollos, en person som jag personligen inte hade hört jättemycket om. Och Apollos var lite motsatsen till Paulus. Apollos var en väldigt duktig predikant. Han var bra på att tala inför folket. Och Apollos var omtyckt av församlingen. Det var till och med så att församlingen delade upp sig. Några sa att de följde Apollos och några sa att de följde Paulus. Och då skriver Paulus i första Korintherbrevet 3 och 4. Nej, kapitel 3, vers 4. Om en säger, jag håller mig till Paulus, och en annan, jag håller mig till Apollos. Är ni då inte som folk i allmänhet? Vad är Apollos? Vad är Paulus? Tjänare som har fört er till tro, var och en med den uppgift som Herren har gett. Jag planterade, Apollos vattnade, men Gud gav växten. Varken den som planterar eller den som vattnar betyder något, utan bara Gud som ger växten. De hade olika uppgifter i den här församlingen. Men de jobbade mot samma mål. De båda jobbade för församlingens bästa och jobbade för att bygga Guds rike. Och det som Paulus inte hade, det hade Apollos. Den ena var en bra predikant som stod och talade inför folket, och den andra skrev brev som fick bygga församlingen på ett helt annat sätt. Om vi tänker så här, om Paulus var den som var en bra retoriker, bra på att tala inför folket, hur mycket hade han då skrivit? Vi har ju inte läst om några texter som Apollos skrev, utan han var ju den som talade. Och kollar man på sammanhanget, det som folket klagade på Paulus för, sa att han var dålig på, det förde ju honom bara in i det som var Guds plan. Det tryckte han in i hans riktiga uppdrag, i hans riktiga kallelse. Det ledde till det som Gud egentligen hade planerat för hans liv, att skriva brev. Och tänk om det är så i våra liv också. Det som människor har sagt till oss eller om oss, är det saker som kommer pusha oss in i Guds riktiga kallelse över vårt liv. In i det som Gud egentligen hade tänkt att göra. Likt som det var med den här tjejen i Röja Ralf och med Josef. Det ledde bara till vad Guds plan egentligen var. Vårt fel kommer att bli vår gåva. Och den situationen som du befinner dig i just nu, den kanske inte känns som en gåva just nu. Du kanske befinner dig i ditt allra lägsta mode någonsin. Relationella problem känns inte som en gåva just nu. Det kan se mörkt ut, det kan se ut som att ingenting hänger ihop. Och att det inte finns en chans att det här kan leda till något gott. Men jag kan lova dig utan att tveka en sekund att Gud jobbar bakom kulisserna. Han jobbar med ditt liv. Han har inte gett upp på dig eller slutat bry sig. Gud står alltid med oss. Om det är någonting jag vill att du ska ta med dig från det jag har försökt att få sagt idag, är att du ska se annorlunda på din svaghet. Och jag vill utmana dig att just den saken som du ber för, saker som du ber att Gud ska ta dig ut ur. Tänk om Gud också kollar på den delen av ditt liv, den situationen. Men istället inte har samma inställning, utan han kanske tänker att ja, men om jag skulle ta dig ur det här. Om jag skulle ta dig ur det här så skulle inte du kunna komma dit jag tänkt att du ska komma. Du kommer inte kunna nå dit jag har tänkt om jag tar det här ifrån dig. Och jag undrar om vår svaghet är som ett duschkit. Där vi frågar Gud, varför ger du mig det här? Varför finns det här i mitt liv? Det var inte det där som vi ville ha eller som en person vi kanske ser upp till har.
som vi egentligen inte behövde. Så jag vill utmana dig, kolla på din svaghet på ett annat sätt. Fråga Gud, på vilket sätt har du tänkt att använda det här? Och jag vill ta min sista punkt med er. Gud slösar aldrig bort en svaghet. Du kanske befinner dig i en situation att du inte vet om du kommer klara dig igenom det här. Du kanske känner dig ensam, att allt är hopplöst, att det inte finns någon framtidsplan. Men låt mig säga dig att Gud har inte glömt dig. Jesus lovar oss i missionsbefallningen. Då sa han så här: se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. I Johannes 16:33 så konfirmerar han vår situation när han sa: i världen kommer ni lida, men frukta inte, jag har övervunnit världen. Han har övervunnit världen och han har lovat att vara med oss. Och jag hoppas och ber och tror att det vi kan ta med oss idag är att se annorlunda på vår svaghet. En svaghet där Guds nåd istället får vara med i bilden. Där vi får försöka se det med Guds ögon och se det som en gåva istället. Jag avslutar med att be en bön, så kommer vi lovsjunga lite tillsammans nu. Tack älskade Fader att du är god, Herre. Tack för att du står med oss i vår svaghet. Tack för att du är alltigenom god, att du är alltigenom kärlek och alltigenom ljus, Herre. Tack för att du har lovat att stå med oss i de svåra situationerna, Herre. Att du har lovat att vara med oss när det känns som mörkast, Herre. Jag ber att det som jag får dela idag, att jag verkligen ska få bygga liv, Herre. Allt det som kanske skär eller känns dåligt, att det ska få bara flyttas åt sidan, Herre. Att vi får istället fokusera på din nåd i vårt liv, Herre. Hur det kan få leda till något gott, hur det kan få vara en del i din plan, Herre. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Offer för alla tider.
Det är fullbordat när vår frälsare lider. Ett enda offer för hela världen. Synden är sonad för vår frälsare världen. Ett enda offer för alla tider. Det är fullbordat när vår frälsare lider. Ett enda offer för hela världen. Synden är sonad för vår frälsare världen. Låt ut över nåd. Oh, låt ut över nåd. En frälsning underbar. Du Guds lam som världens synd borttar. När jag är svag så är jag stark. Har ni tänkt på vilket märkligt uttryck det är egentligen? För starkhet och svaghet är ju varandras motsatser. Hur kan det vara på det viset att man kan säga så? När jag är svag så är jag stark. Jag kan också uppleva det från eget liv att många gånger när jag har upplevt mig svag och beroende så har det kommit något bra ut ur situationen. Och jag tror att det hänger ihop med det att när man är svag, när man känner sig svag, så känner man också att man är beroende av Guds kraft. Man är beroende av att Gud får fylla på i det här kärlet. Man är beroende av att Gud får göra någonting, fylla på med kraft, fylla på med tro. Och när man öppnar upp sig för Guds kraft i sitt liv, då kan stora saker hända. Vilka gåvor har du och jag fått? Ja, jag kan ju åtminstone för egen del konstatera att det finns en del gåvor som jag vill ha, som jag beundrar andra människor när de har, som jag inte har. Kan ju, för att nämna någonting, kan jag ju säga det här med sång, musik, att röra sig i rytmiskt till musik och liknande. Det är någonting som jag tycker är fantastiskt när folk kan göra. Jag har uppenbarligen inte fått den gåvan. Men Gud har gett mig något annat. Det är ju så att man kanske vill vara en märsa. En stor märsa. Men så är det att Gud har gjort den till en Fiat, en liten Fiat. Och det är ju faktiskt så att en liten Fiat kan ju göra saker som en stor Merca inte kan göra. Den kan till exempel komma in på parkeringsplatser som en stor Merca inte har en chans att komma till på. Hur roligt är det att cirkla och leta efter en parkeringsplats när man lätt och smidigt kan glida in med en liten Fiat. Vad är det för några gåvor du har fått? Tänk efter lite. Vad är det Gud har gett dig? Jag ska ta en liten stund här. Du ska få tänka efter. Och så vill jag att du ska tacka Gud för det du har fått. Och sen ska vi be. Hur kan du använda mig med de gåvor jag har fått? Herre, hjälp mig med min svaghet, så att din styrka får lysa genom mig. Din kraft får lysa genom mig. Herre, jag tackar dig för de gåvor som du har gett oss, Herre. Det kanske inte alltid är de gåvor som vi önskat oss, som vi ser upp till som det som man vill ha. Men vi tackar dig för de gåvor som du har gett just oss. Nu ber vi, Herre, att du ska få använda oss
med de gåvor som vi har. Vi kan känna oss svaga. Vi kan känna oss att vi kommer till korta. Men Herre, använd de gåvor som du har gett oss. Hjälp oss i våran svaghet. När vi känner oss svaga, kom med din kraft och ge oss styrka. Tack Herre för att du vill välsigna var och en som följer den här gudstjänsten nu. Att du talar till var och en. Och vi ber om din välsignelse inför tiden som kommer framöver, Herre. I Jesu namn. Amen. Dra mig nära dig. Låt mig aldrig gå. Jag lägger ner allt för dig. Du säger mig, jag är din vän. Du är mitt begär. Du och endast du. För ingen har en famn som du. Där jag kan vila tryggt just nu. Hjälp mig hitta fram, för mig hem igen. Du är mitt allt. Du är vad jag fram, för mig hem igen. Åh, du är mitt allt. Du är vad jag behöver. Du är mitt allt.
vill jag tacka dig som har följt oss via webben för att vi får fira gudstjänst tillsammans. Och det blir ett nytt möte nästa vecka 11:00. Så då är du välkommen åter. Och nu vill jag önska dig Guds rika välsignelse.